Säsongen 2018 kommer vara den sista där vi får se Kennedy Bakircioglu på en allsvensk plan. Efter en lång professionell karriär som började med Assyriska 1996 och som tagit honom till allsvensk guld med Bayern 2001, Europa-äventyr med spel i bland annat Ajax och Racing Santander, så kommer Kennedy lägga skorna på hyllan. Det är en enorm profil som lämnar allsvenskan och många kommer komma ihåg honom som killen från Södertälje med den magiska högerfoten. Den foten som kunde göra varje inlägg, hörna, men framförallt frisparkar till ett vasst vapen. Nog har vi inte sett en och samma spelare stå för så pass många klassmål som Kennedy gjort under sin karriär. Och frågan är om någon allsvensk spelare har haft den tekniken som han har haft. Man har ju alltid förväntningar på sig. Det är klart, det skrivs mycket tidningar och allt möjligt, så fans skriver mycket och så, men det viktigaste är att jag vet vad jag ska göra på planen. Det är det viktigaste. Vet du det då? Ja, det är klart jag vet det. Det här firandet mot Göteborg har kommit väldigt högt upp på min lista. Så det målet är inte så att det betyder att vi har vunnit ett till SM-guld. Men sättet att få göra det på och firandet att få göra det på och att jag fick så många människor bli så himla glada och allt som jag fick efter matchen, liksom, jag kan inte förklara. Jag har inte hunnit läsa ens allt som har varit på Instagram överallt, liksom. Thank you.
här videon är en dedikerad hyllningsvideo till Kennedy. Kennedy förtjänar mycket mer än bara en hyllningsvideo. Men man ser på reaktionerna runt om i landet, inte bara hos Bayern-supportrar, hur mycket han har betytt för svensk fotboll och vilken kvalitet vi har fått beskåda under de åren han har spelat både i Sverige och utomlands. Så att det kommer vara en stor tomhet han lämnar efter sig i Allsvenskan. Och med det så vill jag bara säga tack så mycket för att ni har tittat på den här videon.